Jag tyckte väl att jag såg dig tidigare på ovanvåningen. Hej Bobo. Ja, jag såg inte dig. Men vad kul att du är här nere. Hur gick det till? Jo, jag blev opererad för en månad sedan, så jag kan faktiskt gå lite kortare sekund. Men gud vad kul. Vad glad jag är för din skull. Vi ska ju ha ett förbundsmöte den 31. Vi har ju många punkter att gå igenom. Bland annat har ju de synskadade många frågor som vi måste se över. Ja, såklart. De kan ju inte se dem själva. Vi ses den 31.